God morgon. Det var sjukt länge sedan jag vloggade. Men igår bara kände jag, nej, nu är det dags. Jag vet att jag var fett dålig på att uppdatera mig på min YouTube-kanal. Men jag kände såhär, jag ska få upp en video i veckan. Alltså det kan inte vara för mycket begärt för mig. Jag bara, nej. Grejen är att jag får alltid såhär intresse. Bara, bam! Och sen så stör det i veckan. Bara, bam! Dör igen. Och så kom, får jag intresset igen. Och så dör det igen. Och man bara, alltid var det så. Jag kanske råkade fast med mobilen på toan, så liksom klockan hade blivit för mycket. Jag skulle in och duscha innan jag väckte ett brev. Jag kunde väcka mig kvart i. Jag bara, självklart kan jag väcka dig kvart i. Så jag har en PK här och... God morgon, ni som tutar. Upp med dagen! Fram med solljuset! Yeah! God morgon! Jag är färdig, klar och redo. Nu måste vi bara hämta Sabrina. Men Sabrina är rensig. Korr. Jag har insett att jag måste köpa en ny foundation. Nej, en ny mascara för den här bara krackar sig. Men vi är där om 100 år. I'm waiting. Come see. Nej, för den här mascaran verkligen bara fallerar. Totalt. Men vad är det om 100 år? Nu ska vi fara på de ultimata mataventyren. Vi har... Tröta Sabrina. Hon är mycket lyckligare på insidan, jag lovar. När vi ska träffa upp Huda och Nelly så ska vi äta på Pop Station. Och de har fett goda milkshakes, alltså ni måste få se dem sen. Och därefter så ska den här och Nelly få sina naglar sönder Brenda. Och hon är inte taggad, precis grät hon nästan. Men det är sånt som händer. Shit happens, you know. Ja, vi står i fallet för Pop Station och väntar på våra vänner ska komma. Ja, men nej, jag pratar med mig själv. Vem får bättre svar då? Det inte. Jo, jag får jättefina svar. Nej, så vi väntar på Huda och Nelly. Nelly är på väg. Huda vet jag fan inte, för att hon inte svarat online på 53 minuter. Svarar inte, så man bara, nej. Och sen står jag. Hur tycker Sabrina det är jättefint? Hur är det i stan, tydligen? Tydligen så tycker Sabrina att det är läskigt att man kan stå så här. Jag tror typ alla kunde göra så här med sina fötter, men... Hur kan du? Vilket håll ska jag vända den andra foten? Så. Ja. Så det är helt varv. Rida hela dig. Nej. Det kunde hon inte. Men jag kan. Så. Hallala, jag är en ballerina den syr. Hi bitch. You're ready for fun. Legs. Men vad gör du? Kanta alla. Nej. Jag känner bara jätteskönt. Jag trodde alla kunde göra så här. Det är jävla ska vi locka dem av. Vi har någon nummer. Nej, jag ser på det. Ska vi bara komma hit? Så har vi den här, alltså. Min tjej. Fett av. Nu kör vi det. Och sen kör vi någon. Google Deep, men det ser ut att vara bia, så det är nice. Nelly skänker sina sötpotatismål till mig, för hon gillar det inte. Hur kan man inte gilla sötpotatismål? Det ska vara konstigt. Skum. Hon är skum. We found a wally nya beer! Kolla, dröjt ser det. Nej, alltså du kan ju också ta det ut det. Det är inte normalt sen. Men det är bara för att jag kan göra så. På direkten. Folk bara, tillräckligt tydligen. Ja, men alltså det är ju inte normalt. Det är inte någonting man ser varje dag. För att våra vänner är som de är, så de inte ute i god tid och tar ut pengar innan, så fick jag gå ut och ta pengar som swishade mig. Och jag tycker det är så läskigt att få sin kontanter, för liksom, kommer någon och rånar mig nu? Ja, men då har jag pengar. Annars nej. Och så kommer jag vid bankomaten och bara, hur gör man? Jag vet knappt hur man gjorde. Jag är förvirrad själv. Kör du över mig så dödar jag dig, okej? Okay. Nej, men nu har jag i alla fall kontanter, så de kan göra sina naglar. Och hur sin PK. Nej, inte gott. Kom ihåg barn, drick inte energidricka, det är inte bra för hälsan! För då blir man som en hund här. Men då, det kom det kvona knappar att gå på. Det gäller att ha för långa ben. Okej då. Du vill att människor kollar på dig, va? Ja, för jag är vacker. Då sitter här. Då är det lugnt. Ja, när jag sitter där i naglarna så gör det ont. Men hon är bättre i alla fall än Sabrina. Sabrina var mes, jag fick inte ens filma henne. Hon bara... Men Nelly här, she's a fighter, warrior, queen. En av de jobbigaste kunderna ever. Här kommer Nelly, ska betala för sitt. Jag tar ut pengar till henne som jag gjorde förut. Det kostade 520. Hon har bara 500 lapp till. Hon bara, har du inget mindre? Så börjar jag hudda rot efter mynt. Hon bara, nej det är lugnt, jag vill inte ha era mynt. Så det gick bara på 500 kronor totalt. Man bara, kanske som man alltid ska göra. Ta med det alltid bara i mynt, så får man alltid det man vill ha. Det kanske
Det är framtiden. Ha med dig massor min, så tycker folk att man är jobbig och bara, det är lugnt, jag ger dig rabatt. Men nu är Nelly jättefin här, hon ser väldigt glamorös ut, hon har lök, jag bara väntar, visa. Hon har diamanter, nej, nej hon har diamanter, she's a fabulous bitch. Ja, annars kan du höja sådär. Nej. Man visar på mitt vis. Fine. Är vi inne på sminkbutiken, man passar på att touch up. För jag har så otroligt torr hy, alltså det är inte okej, okay. Alltså. Literally not okay. Men vad ska man göra? Man kan inte välja sin egna hudtyp. Jag är inne på toaletterna, för det är som du avdelar tjejer och killar. Kan inte du lukta på tjejerna? Men så här på killarna, det luktar alltid kiss. Jag vet inte hur. Är det någon som kissar ut för? Är det någon som kissar verkligen på golvet? Går sig på taket? Jag vet inte. Vi ska snart inte gira för att köpa ut en seriös flaska så jag kan lägga rotkört i den går. För jag orkar inte gå, för jag får inte plats med någonting här, jag orkar inte bära på en väska för bara, jag var så nice, jag bara, åh, jag känner mårt och fukret, jag bara, Men som sagt, jag orkar inte bära en stor flaska, och sen stå med en stor väska, jag bara, nope, I ain't gonna do that. Be my little princess. Är någon som vill ha hjärta? Nej, för vi har inga hjärtan. But this is my princess. Åh, oh, glitter, glitter explosion! Att komma in på DGR, det är som av oss barn igen. Är du blind? Yes, du är då. Och kolla! Man kan ha en svans. Utan furry. Jag vill inte ha en svans. Vill du inte ha en furry? Okej, vi är inne på den här butiken. Vi ser som heter Parfumerie som har din bröst för typ ett tag. Nej, tråkigaste butiken är. Men fast inte någonting kul. Det är så tyst och tråkigt. Vad de enda där. Nu är det en lagt butik. No, men man kan inte gilla allting här i videon. Nu är det dags för nya äventyr. Vad ser vi? Vad ser vi? Vi ser... Massa diamanter. Vi kan inte ha råd. 249 spänn då. Jag saknar hört örhänge. Det kommer inte alls bli. Men jag förstår för att ta till hål. Töja den här ännu mer. Nej, töj inte. Töjning är fult. Jag ska töja om jag töja vill. Jag kan töja dig. Nej, jag vill inte töja min pipi. Jag säger nej till det. Det är för perfekta. Ja. Min hud. Det hade jag ju tyvärr gjort. Nej, man ska, nu ska vi se vad ska man ha, finns det någon cool, någon fräsig, någon sån där le. Nej, man ska ha någonting fräsigt, någonting coolt, ja men typ, nej, typ här, men jävlar, ska ni få se, här. Yes, I'm gonna slide as world. Jag såg en väg hemma på stan och det var jättemysigt att umgås med vännerna igen. Jag liksom bara inte gjort så jättemycket, typ bara vi har ätit mat, de har gjort naglar, hängt på stan och bara chillat och myst och bara haft kvalitetstid med vännerna. Men alltså vad är det här värmen? Alltså vad det här för värme? Det här värmen man inte beredd på. Alltså jag klagar ju inte på värmen, men it's a little too hot. Jag bara, men det blåser skönt i alla fall. Och sen så började jag säga innan, alltså jag måste verkligen köpa en ny mascara så den här har torkat ut deluxe. Men här är ändå bästa klipp. Beware of the cat, not responsible for the in your or death. You have been warned. Och så har vi värsta minigulliga katt som inte ska fluga för den. Så man bara, heh. Men den är farlig på sitt inre lilla vis. Är du här katten? No, katten var inte här. Katt. Det är någonting jag verkligen har upptäckt är att när man har varit ledig, alltså när man har jobbat där och så väl kommer man hem nu och är ledig, man bara, jag är trött, jag har umgås för mycket, vad är det livet, livet är ingenting. Nej, så liksom det blir verkligen såhär, kabam, trött, att man inte var nere så mycket, man har mycket att jobba och stå i och ja, nu ligger jag hemma här i sängen och gör inte så värst mycket. Jag tänkte sätta mig och kika lite på datorn och se vad som ska göra. Så jag borde organisera lite typ så här mina YouTube-videos, för jag ändå har ju nu så här extern hårddisk där jag ska föra in datum och tid om att komma upp och oj 10%, oh my god, nästa buffsen laddar. Nej, men det är ett ganska stort projekt känner jag att föra över, men det borde göras. Vi fick precis ett sms i vår medarbetargrupp här på WhatsApp. Och så, alltså man, jag var inte beredd på det här. Alltså lite, men de är inte helt. Alltså chefen skrev, viktig info. Kära kollegor, Lidl planerar att öppna sin tredje butik i Norrköping 12 december. Avsikt är att jag kommer att gå över som butikschef. Man bara, oh no! Jag känner verkligen gillade han är som butikschef. Man vet inte vad man kommer få. Tänk om det är någon hemskt, fruktansvärd. Man bara, vad gör du? Men kul för henne. Men
man vet inte hur det kommer sluta. Det är den. Det är den. Jag lovar det, det är den. Nej, nu är det dags för food. Jag vet inte vad jag ska göra, men jag tänker något smidigt, simpelt och nice. Då ska vi se, då är det lite bönpasta, lite färdiggjorda köttbullar som vi bara stekt upp. För jag tänkte att jag måste ha någonting lite i alla fall, för nu har jag inte ätit sen typ klockan 12 idag. Så någonting lite är bättre än ingenting alls. Och så ska vi se på någonting YouTube-video, bara sitta och chilla lite. Bara ta det lugnt här i livet och tänka och se hur det blir med chefsbyte. Alltså det händer inte förrän december, men hon kommer ju säkert sluta innan för att eller så menar till den sista dagen i december. Jag vet inte. Det är oklart. Men sist jag fick ett chefsbyte så fick jag sparken från Lidl. Nej, jag fick sparken från Lyko. Så det var inte det roligaste. Men jag tror på detta. Det kommer nog bli skitbra. Allting löser sig. Jag duschar så jag inte gör det för sent sen på kväll. För oftast när jag så här kommer så jag börjar tidigt. Jag börjar klockan 6 och klockan ringer 04:30. Älskar livet. Så tänkte jag att jag ska duscha nu så inte kommer sen bli så sent man inte orkar. Och sen ska jag testa och göra eyeliner. Och jag bara kommer och bara, nej alltså jag förstår inte hur folk kan göra eyeliner. Går inte att göra det. Det kanske är jag som har dålig teknik, det kanske är jag som har dåliga ögon. För liksom man kommer där, folk bara, med smimpa. Som att typ varenda litet miniväck och varenda liten por och varenda liten cell i mitt ansikte. Den bara, hej. Och jag säger, nej. Ja. Ska vi köra en dusch i alla fall så att det är klart och redo. Så den här känslan av att vara nyduschad, ny och fräsch och nice. Bara, redo. Jag säger så här. Jag ser jättetrött ut. Jag är jättetrött. Jag borde faktiskt gå och lägga mig. Vilket jag ska göra alldeles strax. Så jag säger så här. Tack för att ni följde med idag. Glöm inte att gilla, kommentera eller trycka på någon annan video. Så ska det göra mig jätteglad. Så här så syns i någon annan video. Så får ni ha det så bra. Pussar och kramar.